Hej! Nej, det är jag. Hej allihopa och välkomna till en ny lycka. Jag är hemma hos Johanna! Och idag ska vi... Vad gör du nu? Nej. Smaktesta den här. Och prata om lite julminnen. Ja, jag längtar så efter den här. Jag insåg att det är dels en delikatoboll. Mm. Den. Och sen är det punschrulle. De har man ju ätit liksom. Mm. Så det är inte så kul, jag trodde det skulle vara så många fler. Men i alla fall, sen är det biskvi. Ja. Det här kanske inte ni ser nu, men i alla fall. Sen är det lattebit, den är jag jätterädd för. Rädd? Jag hatar ju kaffe. Och så deli kakaoboll. Med hallon. Den är jag lite rädd för. Den är jag sugen på. Och så tänkte jag att eftersom det är fem stycken så har vi fem julmiddagen. Ja. Punschrullen ligger på ner. Nice. Det är två lager också som är vanliga, nej. Jo, jag tror det. Jo. Det är två lager. Åh, herregud. Jag vet inte alla. Kanske. Det är så mycket. Okej. Okay. Jo, absolut. Precis, jag glömmer den där nu. Okej. Jag föreslår att vi börjar med delikatobollen, för den känns absolut tråkigast. Ska vi dela på den? Vi kommer inte orka äta fem sådana här. Ja, vi tar en tugga bara. Ja, en tugga på samma menar jag. Jag vill ha en liten. Mm. Det var ju svårt. Jag försökte så packa upp den snyggt. Ja. Mm. Men om vi kan bita på samma så det inte ligger fem halvätna. Eller tio halvätna. Utan tar du en tugga så tar jag en tugga. Vad är det vi ska göra? Ska vi jämföra eller ska vi... Jag tänker att vi ska rangordna dem. Alltså typ så här utvecklar lite så här, ja, är de goda eller de inte goda. Och sen så kanske rangordna vilken som är bäst. Ja, okej. Okay. Men då kan man man kommer vilja smaka. Det är inte så att vi inte kan slänga. Jag tycker de smakar som man brukar göra. Mm. Fast kanske ännu mer smör. Hur är det med goda? Nej, men det är så oklart. Men god liksom, eller så här. Är den det, verkligen? Mm. Alltså, ja, men vill man ha fett? Kanske ändå får liksom... Vill man ha fett och socker och choklad så är det god. Ja, precis. Men jag kan ju tycka... Oj, hej. Att det är lite för mycket... Nu kommer kanske lite kattunga också. Lite för mycket... fett liksom. Ja. Alltså, det smakar väldigt mycket smör. Mm. Okej, mitt första julminne. Ja. Det är när vi bakade... Det kanske inte är ditt första julminne utan ett av dem som var valt. Ja, precis. Det är mitt första av mina tre. Så är det när vi dagen innan julafton så bakade vi knäck. Och vi smakade väldigt mycket knäcksmet. Mm. Så att man mådde lite illa. Mm. Och sen på själva julafton, då blev jag magsjuk. Vilket var såhär ibervidrigt verkligen, såklart. Men då var också känslan av... Den här magsjukan att jag hörde ihop med knäcken. För först tänkte jag, gud jag kanske kräks för att jag äter knäcksmet. Ja just det. Så väldigt länge så kunde jag inte äta knäck. Kan du det nu? Ja det kan jag visst. Okej, då tar vi nästa. Så kan vi ta latten så vi blir av med latten? Ja. I den här då. Jag tycker att det är så jobbigt. Vilken för smak. Mm, nu testar vi. Den var fin. Den är jättefin. Det som är lite med de här är att det tar tid innan smaken kommer. Mm. Nu kommer den. Smakar verkligen inte mycket kaffe. Nästan inte alls det jag kan äta den nu. Mm. Men att man får otroligt mycket smör. Nej, men det är något minne inuti. Ja, men det smakar ju smör. Okej, ska jag läsa kanske? Lattebit, chokladbollssmet. Ja, det förklarar jag smaken. Plus lattekräm. Det är lattekrämen som smakar smör. Mm. Plus ljus, glasyr och kaffesyser. Nej. Den här lattekrämen smakar som rent smör. Visst gör det? Mm. Nej. Nej. Då ligger den chokladbollen över denna tycker jag. Ja, ja, ja. Den här är längst ner än så. Den är finare men... Mitt första minne. Mm. Som är lite relaterat till knäck ändå. Mm. Vi skulle ha julkonsert med familjen. Du och jag var 7-8 år. Kanske.
vi skulle upp och sjunga eller tändas 1000 julljus. Men det var inget förskåde. Nej, men då vi hade så här någon slags nätfransklänningar. Ja. Som inte var genomskinliga för jag hade kläder under. Ja. Och vi var ju supernervösa. Ja. Men vi var liksom inte först i konserten. Nej. Så vi satt i ett litet rum. Där prästerna samlades liksom innan gudstjänst. Sakristian heter det. Och vi åt så mycket cola. Ja, så var hets åt i nervositet. Ja, och så typ bara fungerade det hela tiden. Ja, men först var det ju också för att det var gott liksom. Det stod ett stort fat med kolor. Men jag kommer ihåg känslan av att man hade lite för mycket cola på tänderna sen när man skulle ut och sjunga. Och det var så här, jag hade ätit alldeles för mycket cola. Ja. Och sen så var jag så här, vi måste gå nu. Och så bara, alltså, bara typ så försöka rensa tänderna, men det gick inte för att vi var för nej, och sen så bara, och så gick vi ut så här. Små... Det finns jag också, fast jag hade liksom glömt det. Ja, det var... Gud vad roligt. Vilken ska vi ta nu? Hallon, för den vill jag bli av med. Mm. Den tror inte jag. Den var också väldigt fin. Den är jättesöt. Mm. Allting smakar ju smör. Mm. Och så är det. Mm. Alltså det är väldigt lite smak på det. Nej, de här rosa kolorna smakar jättemycket. Jättegott. Nej. Det var det enda som jag tyckte var gott. Mm. Kan du läsa om den lite? Jo. Låt mig berätta om Deli Kakaoboll hallonfutnan. En lite lyxigare boll med mörk belgisk choklad toppar med hallonsösen. Är det så fel att svara det? Nej. alltså jag, ja men det var ju lite mörkare än en chokladboll och sösse på. Mm. Berätta här minne. Ja, jag ska berätta minne. Jag bara, kolla här också. Jag du! gudars, okej. Okay. Mitt andra minne tror jag eventuellt inte är på jul. Jag tror gräs. Jag vet, jag matade kaninerna förut. Mm. Inte på jul. Jag tror att det kanske inte är jul, utan det kanske är någons födelsedag, jag minns fel. Mm. Det kan vara din födelsedag. Det är ju ganska nära jul. Ja, i och för sig. Mm. Det är januari. Men då vaknade jag. Du och jag sov i samma rum när vi var små. Så vaknade jag att mamma och pappa höll på med någonting. Och jag minns att jag gick upp. Och liksom gick bort till det de höll på, men inte uppfattade vad det var som hände. Höll och de höll på med någonting. Alltså mitt i natten. Jaha. Och de bara, gå och lägg dig så här, vi tittar på detta imorgon typ, så här, och sitter och la mig. Och sen dagen efter, nu kan jag undra hur jag inte såg vad det var. För då hade ju de gett oss ett jättestort Barbie-dockhus. Ja, det här kommer jag ihåg. Men jag tror kanske inte att det var på jul. Det här var, nej, det här var din födelsedag. Var det min födelsedag? För jag kommer ihåg detta, för jag var vaken. Jaha. Och vi skulle ställa in det här stora dockskåpet i ditt rum. För ni hade liksom redan ställt upp det när jag vaknade. Ja, men... vi höll på med det. Kan vi stänga av tvn? Visst är det irriterande? Ja, så jag känner att jag tittar på den hela tiden bara för att det rör sig. Men det är så spännande. Det är något skit. Det är liksom... Det känns som att man liksom bryter ögonkontakt hela tiden. Men grejen var att vi skulle ställa in det. Och det var jag och Eva och mamma och pappa. Och vi var tvungna att vara jättetysta. Ja. För att du sov. Ja. I samma rum. Och jag skulle ligga i sängen och låtsas sova. Ja! Ja. Jag minns det som att du låg och sov. Ja, precis. Jag låtsade så. Då lyckades ju du med ditt uppdrag. Ja, men det, eller så är det här att jag minns det, eller har spelat upp det i mitt huvud. Som att jag var vaken. Nej, men jag minns det som att du sov. Ja, ja du menar så, ja. Men ja, och sen så vet jag att jag gick upp, så det är otroligt att jag inte märkte det. För grejen Barbie och Krist var jag, så jag tror att det var typ 6 eller 9 bananlådor. Precis. Som liksom var inredda med tapet och möbler och grejer. Alltså det var så himla, himla fint. Men jag såg att du skulle på toa. Så de vände väl dig bort från vårt dockhus? Ja, de måste ha lyckat på så himla smidigt här, för det var ju superstort. Ja. Jag var inte så det då. Mm. Ja, då hade ju inte det med jul att göra, men det var ju min i alla fall. Jag tycker att beskriver det väldigt gott, så jag hoppas ju på denna. Mm. Det är bra. Det smakar ju ingenting, vad är det frågan om? Där kommer smaken när man är färdig. Nej, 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 nej. Slapp den kraften ner. Men det här är samma sak. Jag tycker den här är godare chokladare. Rätt. Det här är ju en kaka. Allt det andra har ju bara varit smör. Här har du den här mandelbiten och sen så krämen och chokladen.
Även om den inte var lika god som skriskvar, va? Nej, men det som är dåligt med den här är att smörkrämen smakar inte smörkräm. Utan den smakar som en sån här kakaomos. Men det ska ju vara kakaomos. Ska det vara smörkräm? Nej, det ska vara kakaomos. Chokladig kräm på manglig mandelbotten. Det är ingen besviken. Nej, men såhär, mandelbotten är ju för lite, för inte tillräckligt seg. Den är inte seg och den smakar inte så mycket. Det jag gillar i biskvier är bara mandelbotten och chokladen. Så jag gillar ju aldrig krämen. Jag tycker bara att den ligger över chokladbollen. Jo, vi hade ju inte jultomten när jag var liten. Nej. Men så fick jag för mig någon, när jag hade fattat att jultomten fanns i andra hem. Så fick jag för mig att jag skulle vara jultomten. Och jag kanske var... kanske 9 år. Och jag hade kollat om med mamma och pappa, så är det okej att jag är jultomten? Så här, de bara, jo men det är kul så här. Och till saken här är då att man har haft, då hade vi ganska många tonårssyskon. Och jag kan ju liksom bara se det här framför mig. Mitt under julklappsutdelningen så springer jag upp till mitt rum så här. Klär ut mig till tomte i en liten skrubb, varför jag inte gjorde det i mitt rum så här. Och så har jag... extra hemligt. Och så har jag stor svart sopsäck. Och så måste jag dela ut någonting, så då har jag målat en teckning till varje person. Och de ligger längst ner i botten på den här lilla, med den här skitstora säcken menar jag. Och så såhär, går jag ner för trappan och klampar bara ho ho ho. Och då kan jag tänka mig mamma och pappa såhär, okej, Johanna är jultomte, kan inte alla bara såhär spela med. Och jag måste berätta min version av detta sen. Och Sofia, du var den där kanske som tyckte att det var jättespännande, inte jag. Och så kommer jag ner så här. Och så ser man liksom alla sitter så här. Det fanns ju inte mobiltelefoner på den tiden. Men alla satt liksom med, så här, med sin kaka och sina presenter. Bara, kul Johanna, så här. Några syskon lyckades spela med, några lyckades inte tycka det var så kul. Och så krafsar jag i den här stora påsen. För fram med små teckningarna. Och så var jag tvungen att kolla genom skägget och så här. För att hitta dem och så dela ut dem. ja, och sen så gick jag upp till rummet och sen så här, om jag fick sån mus, kom jag ner från den andra trappan och bara så här, hej! Någon bara, du missade tomten eller något sånt där. Jag bara, wow! Du är ändå generös. Ja. Ja, men alltså jag minns det här väldigt, väldigt svagt, men jag tror för det första var det nog ingen som märkte att du kom och sa, hör du trappen? Nej. Men sen jag, du och jag var ju väldigt, väldigt tajta när vi var små. Så jag märkte ju direkt att du kom in i tomtekläder liksom. Och vart nog lite så här 50%, oj vad händer nu, 50% skitbesviken för att jag inte fick vara med. Ja. På min lilla grej. Ja. Och så bara, du kommer säkert där och jag bara, oj ja, då har hon presenter till alla och tyckte att det var väldigt coolt att du liksom hade fixat det själv. Men har också minnet av att det liksom var, men nu får Johanna på med något så här liksom. Alltså vi andra håller på med julklappsöppning, men Johanna ska göra uppteckningar. Och sen gjorde det blev, jag minns också lite det här att det var ett evigt krafsande från fram den här teckningen med en jättestora påse. Och sen kom du ner igen och det var liksom ingen big deal för att det var just som det var. Nej, men alla, det är också det, alla höll på med något annat och jag bara, jag vill dela teckningar i tomtekläder. Så då gör jag det. Så här. Alla gulligt. Men jag tror att alla liksom spelade med på ett gulligt sätt, men att det liksom var lite, jaha, okej. Okay. Sista. Det här är ju så gott. Det här smakar ju någonting till att börja med. Nummer 1. Det här ligger så mycket öv. Jag tror inte det finns en tvåa liksom. Jag tycker... för att avståndet från den här till nästa. Det är ju för 3000 kilometer. Men jag tror det ska jag säga. Jag kan lägga ett bild där och du säger dina. Jag tycker etta platsen här. Ja. Jag tycker... andra plats tycker jag biskvin. Andra plats chokladboll. Tredje plats tycker jag chokladboll. Tredje plats Och så, eller nej. Jag tror att den här och chokladbollen kommer typ på samma. Tredje plats latte. Nu vet du hur det är. Ja, fjärde biskvin sista halvan. Den här är helt bra. Jag ska kolla på mitt tredje minne. Jo, det här var nu i 4 jul. Hemma. Då fortfarande alla syskon kom innan de hade skaffat in familj, tror jag. I alla fall, det var ganska många syskon.
hemma. Och jag fick julklapp av min bror, Whitney Houstons jul-CD. Och jag har ju alltid älskat Whitney Houston väldigt, väldigt mycket. Och det var bara så himla... Jag vet inte vad det var, men det var så himla stort att få den här CD-skivan. Jag tror att lite av det var att så här, jag för första gången hörde Whitney Houston göra covers. Ja, just det. Och det var bara så här, och jag hörde så här typ Joy to the World och andra låtar så här på ett helt annat sätt. Och det bara inspirerade mig så otroligt mycket. Jag kommer också ihåg att vi lyssnade på den. Och att du var så stolt över det. Jag var så otroligt nöjd över att folk faktiskt ville höra. Ja, och så satte vi på liksom, vi hade så här högtalarsystem som gick i flera rum. Mm. I tre stycken rum. Mm. Så här, kök, matsal och vardagsrum. Mm. Så då satte vi på den här julskivan så att den spelades liksom i alla de rummen vi var. Det var så himla coolt, det har jag glömt bort hur bra var det. Så bra. Ja, det var ju 3000 kakor och 5 julminnen. Och 2 kattungar. Ja. Om ni tyckte om den här videon får ni jättegärna trycka tummen upp. Vad ska man göra? Prenumerera och... Och om de inte har gjort det än. Och så dela videon. Och det brukar jag säga. Så att Sofia får fler fans och prenumeranter. Hoppas att ni har en helt fantastisk dag. Ses vi i nästa lucka. Ciao, ciao! Jag har kliat i ögat så länge. Men varför kliar du inte då? Jag ser ut så här.